Så. Då tar vi över en lite high-end produkt för kvällen. En Trilogy. Hoppas vi väl ytterligare lite mer än vad vi gjorde förra boxen kanske. Empty. Lycka till mina vänner. Med Rookie Premiers. Bobby Fabry. Han är faktiskt nummerat till 49. Så jag antar att det där är någon slags short print variant. Till The Blue. Nummerat till 49 alltså. Decoy. Och 2 base. Till Rookie Premiers, till Jets. Nikolaj Ehlers. Den var nummerad till 399. Decoy och base kort. Oj, herregud. Vi tar den sist. Åh, herregud. Ja, det är... Ja, det är någon som kommer bli väldigt glad i alla fall, kan jag säga. Där kommer han igen. Nikolaj Ehlers. Nummer 1 till 599. Och 2 base. Det är nog det bästa kortet jag har dragit hittills. Kan jag säga. Calgary Flames. Nu är jag till 604 på Jiri Hudler. Decoy och base. Här har vi en Rookie Premiers till Dallas. Och Brandon Ranford, nummer till 999. Decoy. Mike Mute. Ja, det är bäst. Herregud, vad är detta? Där har vi en träff som heter duga. Connor McDavid. Nummer 599.
Det här är en riktigt brutal box kan jag säga direkt. Det är helt sjukt vilken box vi har alltså. Om inte jag såg fel på det förra kortet här nu. Jag får nästan be om ursäkt, men jag tror inte jag gjorde det. Här har vi en autograf till Calgary. Emile Poirier. Och så ska vi se, jag måste kolla. Jag vet inte om hur mycket det är värt, men det är jävligt vackert. Är det han? Nej, det är inte Gretzky. Fan, förlåt. Mark Sorley, men inte han död. Fan, jag trodde verkligen det var Gretzky. Satan. Fan, det är en kopia av Gretzky. Ja, ja. En bra träff ändå.